ni är välkomna till en ny video på min kanal. Som ni kanske vet så har jag varit i USA. Och om ni har sett min USA-hal eller mina USA-hals så kanske ni vet att jag har köpt lite smink och sånt där därifrån. Och om ni har sett tvåan så i den videon så visade jag massa produkter som jag köpte från Target. Och där har jag köpt då massa elfprodukter som jag då ska testa i den här videon. Jag kommer inte testa allt, men mycket kommer jag testa. Så nästan allting är har jag köpt i USA, förutom en sak, och det är ögonskugga som är, ja, det är en brun ögonskugga från Elf. Men allt annat har jag redan visat i den videon, så om ni vill se lite närmare på alla produkter och sånt där så kan ni gärna gå in och titta på USA-hall del 2. Men nu tycker jag att sätta igång direkt. Det första jag ska göra är att sätta på mig den här för att helt enkelt hålla undan håret. Jag tänker att jag kan göra det nu helt enkelt. Och det första är då en foundation ifrån Elf. Och den ser ut så här. Och jag tänker faktiskt använda mig av den här borsten. Som är då också, som här också från Elf då. Och jag har aldrig testat att applicera foundation med en foundationborste. Så detta ser bli jätteroligt. Men om jag tycker det är, om den är för dålig eller jag tycker det är jobbigt att applicera med en foundationborste, så har jag även den här som jag köpte från eBay, och jag älskar den. Det är såhär fake real things, men jag tycker den är jättebra. Så jag tänker att vi kör igång. Lägger ut en liten klick på handen. Och så börjar jag helt enkelt bara att applicera. Jag är rädd med att när man har borste, det är att det ska bli så här, att man verkligen ska se vad borststrålen har varit, att det ska bli typ randigt. Men det verkar inte riktigt så. Ja, jag applicerar det här och så syns det sen. Alltså jag tycker det la sig väldigt fint. Och alltså färgen är typ perfekt, tycker jag. Jag tycker den färgen är väldigt bra, tycker jag. Och den lägger sig fint. Det var faktiskt väldigt enkelt att applicera en foundation med en borste. Jag har aldrig testat det innan, så att jag gillar det faktiskt. Så detta kommer jag nog använda mig av annars också faktiskt. Så bra. Alltså oh my god, jag är så överraskad. Alltså de här verkligen produkter som jag kan rekommendera. Eller alltså jag har ju bara testat dem nu första gången, men de sitter fint. Borsten var jättebra tyckte jag. Det är lite svårt att säga om hur bra borsten är, för att jag har redan testat någon foundationborste innan. Men jag tyckte i alla fall att den var jättebra. Foundation, alltså ny favorit. Herregud. Så bra, alltså. Recommend. Nu till concealer. Så kommer jag använda mig av den här. Ifrån Elf. Och detta är så här. Detta är en under eye concealer and highlighter. Så först kan man ta då concealern under ögonen. För detta är en sån concealer som man bara tar under ögonen. Och sen highlighten ska man då också ta under ögonen. Men man kan säkert använda den liksom någon annanstans också. Men jag tänkte i alla fall testa den här. Vi får se om vi ska använda den också. Men i alla fall. Det är en sån här liten borste på. Men jag kommer använda mig av en svamp sen också. För att blända ut det helt enkelt. Så jag helt enkelt bara tar det under ögonen. Oj, det var väldigt ljus. Och det är bra tycker jag. Det var väldigt lätt att applicera tyckte jag. Eller alltså att lägga på huden. Alltså varför jag har tagit så mycket nu är för att den är väldigt tunn. Jag tror inte den kommer täcka sådär jättemycket för att den är så tunn. Så därför har jag tagit lite extra, men jag brukar inte ta så mycket. Så nu tänkte jag då testa den vita, den här highlighten. Och det enda jag inte riktigt gillar med den här concealern, eller ja, som första intryck, var att den sved väldigt mycket för mig. Det är inte så för alla, tror jag inte. Det kanske bara jag som har känslig för den, men
Den sved för mig och det tyckte inte jag var så skönt. Men sen när jag blöt ut den så svider den inte längre. Så att, men jag tänkte testa den här i alla fall och så tar jag lite under ögonen helt enkelt. Jag brukar inte ta highlight under ögonen. Så, och så tar jag helt enkelt den här och duttar ut. Det var en väldigt fin highlighten faktiskt. Det är så här lagom glow. Så, nu har jag applicerat concealern och highlighten. Highlighten var så fin. Det är verkligen så här, det är inte för mycket glow eller för lite, utan det är lite så här lagom. Och den är inte, inte glitter, utan den är liksom bara glowig, att den glänser lite sånt där. Men nu till puder, så kommer jag använda mig av detta pudret från Elf. Och jag har redan ett puder från Elf. Och det älskar jag, så jag hoppas verkligen att detta är lika bra. Och den ser i alla fall ut så här, den ser jättefin ut tycker jag. Och så kommer jag använda mig av den här borsten som är ifrån eBay. Och jag helt enkelt applicerar detta i ansiktet. Så då bara blandar jag lite färgerna och applicerar helt enkelt. Det känns lite ovant att applicera puder med borste, för jag brukar använda en liten puff när jag gör det. Man får med det i det andra elfpudret som jag har. Och det brukar jag alltid använda, för jag älskar det pudret. Så det känns lite ovant att applicera med borste. Men pudret var väldigt... Det lägger sig fint, det ser inte kakigt ut. Jag tar inte jättemycket, utan jag tar så det bara sätter sig liksom. Det är jättefint.